Du får inte poäng ifall du dödar innocent. Men jag dödar ju inte någon. Ja, jag sköter ju bara. Ställ här, det var inte igår. Men skjuter du? Du tror ju alla att du är traitor. Ja, och så skjuter de på mig och så dör de. Oh, eller så det dör var länge sedan. Och så förlorar de poäng. Okej. Okay. Ja, nu är det CS-ban här. Ja. Jävla dålig. Du är dålig. Ni är dåliga. Oh, shit. Du ska ju försöka att inte bli dödad, Whippet, sa vi. Ja, men... Ja, okej. Okay. Jag har med en bodyguard här, så låt mig vara. Står det någonstans? Oj. Vadå? Står det någonstans... Nej. Prata en hel mening, tack! Står det, men nej. Står det någonstans om jag har skjutit figgen i röven, står det då att jag dödade figgen? Nej. Nej, okej. Okay. Mm, du förlorar en karma och det är dåligt. Mm, ja, jag har förstått det. Det var ingen som har berättat det för mig. Du får inga frag poäng. Jag har sagt det 3 gånger. Nej, du har varit otydlig, men det är för att du är från Värmland. Nej, det håller borta från mig, Jinx! Kör vi igång! Nej. Har du det jävligt passiv här, kör du? Mm, jag lovar. Shit, vad skulle man göra ifall man var terrorist? Eller? Bara lägg dig ner och dö. Alla terrorister. Är alla terrorister? Det är som Bell och Gorgi går där ute när jag har fått. Ah! Figgen! Jag vill ha en bodyguard. Skynda mig. Figgen? Ja? Nej, det här är ett hörn. Det gillar inte jag. Gorgi! Ja? Lägg ner den där. Ja, men det är en magnetostick, den gör det inget. Lägg ner dig innan någon skadar. Annoying. Hur ska man kunna veta vem som är vem? Ah! Nej! Inte upp med shotgun. Klick, klick, klick. Nej, rumpa. Skulle jag vänta 2 sekunder där. Var det Finken som var terrorist? Ja, det var han. Han är jämt terrorist. Jag visste att du var terrorist. Ja, sluta spruta mig i liket. Ska vi... Vart är liket? Här. Ja. Inte besudla... Nej! Jo, besudla han. Inte besudla mitt lik. Jo, besudla han. Fy fan vad dåligt. Ja, då kommer jag besudla han ifall inte ni klarar av det. Round over. Men hur... Jaha, så gör man för att plocka upp någonting. Nu. Nu är det 25 sekunder kvar, sen kör vi. Ja, det var lite långt sist gång tror jag. Typ en minut eller någonting. Ja, det är först i början bara. Ja. Är det det? Nej. Ja, det är så att folk inte är inne. Ja, precis. Nu är det bara samla på sig en massa vapen så man kan försvara sig mot figgen. Det finns ju inga vapen. Jo då, här. Nej. Nej. Jag kan inte få ett litet vapen. Varför kan jag inte gå upp för den här stolpen? Gå upp för stolpen? Det lät inte så att liksom... Jag är innocent i alla fall, om du träffar mig. Ja, jag också. Jag med. Antiproved otherwise, jag med. Det är Figgen, han är jämt terrorist, jag vågar inte. Jaha, det var UFO. Det är ditt vapen! Men du kan vara ett vapen. Vart är ni ens i ringen? Jag letar efter Figgen, men jag hittar bara UFO. Det går inte efter Figgen. Varför ska ni leta efter mig? Ja, du är traitor. Varför då? Men du ser så konstigt ut. Jag har en... Vad är det här för någonting? Disco Kumbo Luthor? Prova. Granat. Jaha. Nej! Aj! Fan vad dåligt. Gorgi, det var du som sköt på mig. Nej, jag sköt ingenting. Då var det Jinx. Det här nej, jag var innocent. Vad kan väl göra det här? Då skulle du skjuta allihop alltså. Vem då? Whippet var ju traitor. Ja. Tänkte, då ska vi gå till Figgen tillsammans. Då kommer han döda hela skiten sen ju! Det var fel på mitt vapen, det siktade så dåligt. Ja, det var vapnet som siktade. Men det var fel inställt. Fan, kan du ingenting eller? Vad är det? Figgen har vapenvård eller? Jo, det ska jag säga det, att det kan jag ett annat om. Ja, Dings fick karma loss där. Ja. Nej, för att han sköt på mig. Fick du? Ja, precis. Det är 34 poäng. Bra regel. Skjut inte. Åh, nu... Vi kan... Ah! Men vad försöker du, Corgi? Va? Vad försöker du gå på väggen? Det är inte här, det är inte Matrix det här alltså. Tjurtudu! Va? Jag är innocent igen i alla fall. Ja, jag med. Jag med. Inte igen. Gorgi! Ja?
Vart tog du vägen, Corgi? Gömmer mig. Ah, den var där uppe. Hörde glaskrock och så är jag rädd. Är det kul? Men man kan inte säga, man kan inte säga, det var inte, jag är terrorist. Det var Ficka som är traitor! Jävlar, ska du få Ficka? Ja, men det är så jävla typiskt Ficka. Jag ska leta på Ficken! Varför är ni på mig för? Vad tror du att du är, traitor? Du är en traitor. Jag är ingen traitor, jag är fan hedlig. Nu släpper man ett vapen, oj jävlar. Ja, kan man släppa alltså? Kan man det? Ja. Hallå! Hallå! Oj jävlar! Hej! Hej, hur gjorde man? Inte X. Jo, X var här. Nu sprängs det här, vem skjuter? Nu. Inte jag. Och så sitter den med det perversa jävla leendet, så jag ser det framför mig. Whip it! Inte skjut mig, jag är innocent. Du! Men jag ser ju ingen av dem. Nej, så skjuter du på mig! Ja, men skjut mig inte! Vilken jävla fan! Skjut mig inte! Död då! Varför skjuter du på mig? Jag har inte avslossat ett skott mot dig. Terrorist! Nej! Jo! Man får ju lita på mig. Vem litar du mest på när jag kan... Nej! Det är inte jag! Aj, aj, aj! Nej! Aj, aj, skjut mig inte, sa jag. Det är Jinx som är terroristen. Nej! Nej, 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 nej. Jag är innocent. Du driver ju med mig, det är så tydligt det. Det är Corgi då. Det är Corgi, typisk Corgi. Typiskt nej! Vadå? Suttar du också granaten, jävel? Jag kommer där med tunnan bara. Ja, backa, backa! Okej! Okay. Backa nej. Då! Nej! Back. Det här är det roligaste jag har hört med. Nej! Kommer. Aj! Oh. Yes! Vem var det? Crowbar i högsta hugg! Det var Jinx, var det? Det var jag. Jag visste det. Jag visste det, så fick jag inte dö på det, för jag var lite osäker. Nu ska ni få höra. Ja, det var Jinx alltså. Ja. Oh, men. Den luringen! Det är the body of Jinx. Mm. Han var lurig. Han var lurig. Ja, han var jättelurig. Mm-hmm. Han är lika lurig som en dålig mage på en söndags eftermiddag. M16. Så tar vi Call Detective här. Varför är inte jag med för? Nu är du med, va? Ja, nu är jag med. Nu är du med. Nu fick jag en massa minuskarma här bara för att du får en noob. Noob. Jag Jag fick också minus för att på dig för att du var traitor. Det var ju inte alls ju! Det var jag! Du betänker dig så konstigt! Jag har... Kan jag få upp något eller? Nej, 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 icke. Au! Hejo! Mm-hmm. Jag är innocent! Jag är innocent! Nej, skjut inte, skjut inte! Jag är innocent! Ja, men! Åh, som Korg i han håller tyst. Ja, han hittar ju ingen som vanligt. Jag är ensam. Jag tror vi tar ju äter frukt. Frukt? Nej, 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 nej. Jag följer inte efter mig då, din jävla grek. Nej, men vad fan, jag går bort då! Vad fan, det kommer en till kille där! Bort från mig! Ops, bok, bok. Men döda. Oh, yes. Frågan är. Hjälp. Nej, fingern har käften, för det är säkert han som är terroristen. Vad fan? Vem skjuter? Nej. Fingern är det ju. Ja, fingern är jämnt fingern som är terroristen. Det är alltid jag. Nej. Det har inte varit en enda gång på den här banan. Jo, det har du. Sluta ljug nu. Hmm. Nej. Jag vill sluta skjut på mig. Jävla skabbarn. Jag har skifte också att prata högtalare. Kan du sluta skjuta på mig eller? Ett skott till, jag fan drar en kula i huvudet på det. Bara en liten CS-rage där. Mig då. Ska vi slå vad eller? Ja, kanske var det. Det är bra att slänga ut ditt vapen där, ditt äpple. Är det Ficka som är traitor eller? Ja, det vet jag inte. Jag tror det. Ja, men nej, nu är du körd. Du är så jädra körd nu. Vad händer? Jag vill veta att nu har jag... Du får dålig karma ifall du skjuter med fingret. Ja, det skiter jag i. Ah! Oh.
Nej! Nej! Nu har jag ett liv kvar. Vad håller ni på med? Jag ska döda han! Nej! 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 Hitta en väg runt! Alltså, varför sitter du och skjuter på mig, Whippet? Ja, men spelar en roll, vi vann ju! Du är så jävla sopa! Här försöker man liksom få fram den som är terroristen och du bara nö, jag ska skjuta dig i ballen! Det sa jag inte! Nej, jag försökte få tag på terroristen och du bara min morsa liksom, what the fuck? Släpp ner liket nu. Nej. Får du fan med ta att du förlorade. Ja, du förlorade. Varför har jag dålig karma? Det är för du sköt på mig, ditt spunk. Ja, men du förlorar ju inte. Eller jag menar, jag dödar ju inte dig. Nej, men det räcker att skjuta. Jag skadade ditt pär. Nej, fy fan vad dålig stil. Det kunde ni ha sagt. Du ska ju inte skotta innocent. Ah, okej. Okay. Det får du inte heller göra, va? Vem är traitor nu då, va? You are an innocent terrorist. But there are traitors around. Lägg ner! Men vad fan, lägg ner vapen! Jag ska väl inte lägga ner någon jävla vapen. Du har inget. Vad fan? Men du sitter på mig, den gamle banan! Vad hellre det än att jag får en kula i fan. Jävla dåligt. Figgen alltså. Nu måste jag få left i figgen för att se vad han håller på med. Nej, inte lagg, inte lagg, inte nu! Shit, vad det brinner här. Hur det brinner det? Ja, det kastas där bomb och det börjar brinner överallt. Det är inte jag som skjuter nu, kan jag slö. Nej, inte jag. Ah! Nej, skjut inte! Skjut inte! Figgen! Jag är inte terrorist! Nej, jag är inte, alltså, du som är i USA vill skjuta alla med glasögon, liksom. Ja. Med glasögon? Ja, men det är ungefär så... Är det så du tjänar? Nej! Yes! Jag skulle inte gå på er, vi gick i grupp där. Men var det så terrorist? Jag är UFO. Han började skjuta så skumt på figgen, jag tänkte, nej, det där stämmer inte. Jag visste inte att vi gick i grupp! Nej, det bara blev så. Jag heller. Det är ju riktigt, han står här och... Vad heter det? Vart är han egentligen? Det är ju här. Där är du! Och började då. Så, nu jäklar. Nu. What's to live forever! Men gör rösta på figgen igen. Gör det. Alltid figgen. Rösta alltid på figgen. Nu är det säkert han bara därför. Men du, är detta proppant verkligen? Nej. Det är traveling terrorist town. Jaha. Så nu har vi ändrat spelreglerna. Ja, okej. Okay. Nej, men. Hatterajan. Wow! Va? Nej, nu bränner ju brinna här. Nej, vill det inte vara. Men vad fan, figgen? Nej, jag vill... Nej, men fan... Fan vad folk det ska vara här då. Ja, vem sätter granat? Låt mig vara, jävla Whippet säkert. Måste ha varit jinxen. Nej. Eller, ja, i och för sig. Men det var inte någon sån som gjorde ont i alla fall. Whippet? Ja. Vad är du? Jag är här. Vem sätter den här granaten då? Det är du, Whippet! Nej! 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 Danus. Men det är inte Danus! Granat! Shit! Vem är det som skjuter? Det är Corgi som sätter granater! Corgi inte skjuta! Jag tappar den! Säger de alla. Kolla, jag har en rätt granat. Ja, bra nu ska säga nu alltså. Får man säga? Du får säga vad du vill. Ingen som lyssnar på det ändå. Om man säger, jag som en terrorist. Fan, vad är det där? Jag trampade på en jävla heroinsprutat, tror jag. Nej, ja, jag tror att det är heroinsprutat som en terrorist. Är det präst? Banan! Tack, tack! Jag vill lämna. Du följer efter mig väldigt... icke-innocent. Gå åt det här hållet, du måste ju inte bräska. Jag går bara här och leker banan. Leker banan. Vad har du stoppat ner den här pinnen?
Ja, men det är en magnetostick. Den kan inte göra någonting med. Kan man inte slå ihjäl varandra med den? Jag tror inte det. Kan man kasta frukter på varandra så att man dör? Ingen aning i det. Försök. Nu har du detective body där. Nej! Det var jag som dödade Whippet. Det står väl på kroppen. Och det är en till lik! Ja, man måste ringa efter detektiven och så kommer han efter ett tag, tror jag, och säger vem det var. Okej. Okay. Retrieve a sample of the killer's DNA with DNA scanner. Oh. Ja, det innebär alltså att... I shot to death, din jävla fan! Åh, vad bra det är! Jag är så jävla bra! Du ska få skaka annars. Vad hände med Whippet? Döda han? Han dog. Ja. I UFO döda mig, så jag trodde inte att man fick säga någonting eftersom jag trodde Nej, men det tycker jag, det ska man inte försäga då. Man ska inte säga vem som dödade den. Nej, oavsett om det är traitor eller inte. Jaha, då är vi klara med detta avsnittet. Fan vad bra jag är!